Okej, Alex Schulman. Du är, har vi ju noterat, intresserad av Marcus Noterius. Väldigt. Ja. Jag är besatt av honom. Vad är för förhoppningar i det här motorsågsmomentet? Det är inte så att jag hoppas att han skadar sig, om du tror det. Nej, men jag tycker jag följer honom. Han gör liksom värre och värre saker. Snart kommer han väl liksom, jag menar, hoppa från, utan fallskärm från ett flygplan och sånt där. Jag ser framför mig att det kommer, någon gång i ändan av den här korridoren kommer någonting hemskt hända. Det är det jag är liksom lite rädd för. Att ni pushar honom för långt liksom. Mm. Ja, men det här var väl ändå ganska säkert. Och sen så nästa klipp så har det ingen... Nej, precis. Det har hänt någonting. Vi ska tänka på hans välmående på också. Ja. Men vi, varsågod till att nu vi fyller er podd med innehåll ändå. Den, det är den, ni är den viktigaste källan som vi har i vår podd. Vi har märkt det. Ja. Mm. Men vi pratar ju om er nästan varje vecka. Någonting fyller vi alltid upp med nyhetsmorgon innehåll. Kan du då föreställa dig hur obehagligt vi tycker att det är att du är här? Har du planterat någonting? Nej, till exempel nu när du påade mig som gäst, det måste jag använda. Alex Schulman, han är aktuell med en bok och en pjäs och vad det nu var. Ja, men det är så roligt. Det är liksom, det är någonting man kan använda sig av. Ja, det är innehåll. Alltså, här har vi en program. Tror du att det var medvetet när jag sa så, eller att jag hade glömt vad det var? Jag tror att du kanske inte kom på det och ändå njöt av att bara säga det. Det var medvetet. Det var det, ja. Jag tyckte det var snyggt och inte bry sig. Vad det nu var. Ja. Vi vet att det även är en film. No. Bränn alla mina brev som går upp i höst. Men ska vi prata om den här boken, Malmö station? Den kommer ut idag, är väl till och med? Den kommer ut idag. Den kanske kommer ut igår. Eller? Ja. Men den finns nu i alla fall. Ja. Har ni läst den? 2/3. Ja, men det är någonting ändå. Ja, det var vad jag hann på en dag. Vad tyckte du? Det säger jag inte. För jag vill se på din reaktion. Men det är så intressant. Jag var med i Martin Wiklin, jag skulle just gå in i studion och sa, jag har läst din bok. Då sa jag, vad tyckte du? För det säger man ju. Alltså, om jag skrivit en bok, så, ja, men vad tyckte du om den? Nej, det vill jag inte säga. Han ville vara liksom, han ville ha integritet eller någonting. Så efter intervjun, då sa jag, ja, men nu när vi är färdiga här, vad tyckte du om boken? Nej, jag vill inte säga. Och då tänkte jag bara, men är du... Är du knäpp i huvudet? Du kan väl bara säga vad du tyckte om boken? Nej, han ville inte det. Och där stannade det? Det var slut. Tack och hej. Vi ses. Om han inte vill fälla ett värdeomdöme så kan man ju ändå säga saker om boken. Man kan till exempel säga att man förstår tekniken. Väldigt anekdotiskt, nästan som en konsert. En låt här, en låt där. Så här. Väldigt tydliga beskrivningar av detaljer i varje anekdot. Sånt kan man ju säga ändå. Mm. För så är det. Mm. Och kan man säga, men jag det är ingen skräll att det handlar in om relationsdramer. Eftersom den är så ny så vet ju inte de flesta vad det handlar om. Nej, men boken utspelar sig på ett tåg, kan man säga. Eller, det gör det. Helt enkelt. Och den följer tre stycken historier. Och man förstår ju snart att de här historierna hör ihop. Liksom, de människorna hör ihop. På vilket sätt de gör det. Det lär man sig under liksom, historiens gång. Och alla de här resenärerna är på ett tåg som är på väg mot Malmö station. Där någonting kommer att hända som förändrar deras liv, ungefär så. Mm. Och vad det är som händer, det är liksom det som är lite gåtan. Så det är väl lite av en, liksom pusselrelationsroman, kan man säga. Det är inte bara tunga relationer. Jag vill också göra en bok där man frågar sig, vad var det som hände på Malmö station? Varför är det så viktigt? Mm. Så resan går genom landet till Malmö station. Där är man nu, där jag är 2/3, då är man jävligt sugen på... Man förstår, det är ju ett nät som spins och någonting sammanfaller på Malmö station, såklart. Ja. Vad är det? Det vill man veta nu. Nästan som att du tycker att den är bra. Åh, fiskar! Alex! Men det skrivs som en fiktiv roman, men riktigt så är det inte. Du har hämtat scener från verkligheten som du har tryckt undan och inte riktigt vågat yttra tidigare. Ja, men, jag tyckte att det var så spännande att liksom, när man skriver om sig själv, som jag gjort i Bränn alla mina brev eller sådär, eller Glöm mig, då är det alltid någon typ av, jag vill alltid behålla någonting för mig själv, jag vill alltid spara på saker, jag vill alltid skydda en del av liksom, min kärna. Men här kan man ju vara liksom helt, jag kan ju bara kasta ut all skit som finns. Och så kan jag bara, för det är ju inte jag, det är ju Oscar. Förstår du vad jag menar? Absolut. Och men fast Oscar är du, men du kan använda Oscar för att slänga in ännu mer skit. Ja, och då kan jag använda annat som inte har hänt. Och jag kan, liksom, jag kan göra honom sådär skruvat som jag vill, du vet. Ja. Men alltså, bara som ett exempel, det händer ibland att jag köper kött på skärkdisken och slår näven i köttet.
av någon anledning. Mm. Mm. Men det finns med. Det finns med där. Jag vill inte skriva det själv, för jag vet inte vad det skulle innebära. Jag vet inte vad det betyder. Ja. Att jag driver närmare. Vill du ha några teorier? Nej, men det tycker jag är så skönt att bara allting som är skruvat som man går runt och funderar på, det kan stoppa in i sån här fiktiv. Det finns en annan scen, biter av en bröstvårta. Mm. När gjorde du det? Ja, men det har hänt många gånger. Det är inte bara en gång. Nej, men det var bara en, jag lyssnade på en intervju av Ivar Arpi. Den högertyckaren som berättade att han fick sin bröstvårta avbiten. Och jag tyckte det var så spännande så jag kontaktade honom. Och då berättade han att det känns som, det lät som när man, river isär en båttyg trasa. Och då intervjuade jag honom om det där. Och sen så använde jag det i boken. Så han har fått tack till i boken för att han gav mig informationen. Det som är spännande med det är att om man biter av en bröstvårta så växer den inte tillbaka. Ringde du Ivar Arpi och sa, när du bet av, eller när bröstvårtan blev avbiten, hur lät det då? Ja, då var han väldigt distinkt. Ja. Han hade kvar ljudet i sitt inre. Nu snackar vi research. Som när man river av en våt tygtrasa. Ja. Och vi hoppas att vi aldrig får möjlighet att kolla om det faktiskt var så. Nej men precis. Ja. Men det låter det som en bizarr, morbid bok. Det hoppas jag att det inte är. Men den är fylld av liksom anekdoter, som du säger, som gör att historien förs framåt mot det här målet, mot Malmö station. Man ser små sekvenser, alltså nästan som bildsatt i skallen också när man läser. Det är en intressant månad det här för dig. Det kommer ju aldrig mer i ditt liv sannolikt vara så att det är en pjäs som går upp, en film som har premiär och en bok som släpps. Nej, jag vet. Det var ju bara kan du njuta av det den stunden? Jag sitter ju med Gustav Skarsgård i repetitioner varje morgon och varje kväll. Ja. Är han hopplös? Ja, men han tänker ju att med all rätt då, att han kanske kan mer om skådespeleri än vad jag kan. Bryr du om sånt? Nej. Men ibland så krockar vi där då. Men han är ju, jag är väldigt glad för att han finns, för att han är ju som en medregissör. Eller jag är kanske till och med hans medregissör. Så det är fint. Och nu ser det ut att bli premiär. Det var ingenting kommer med Christer Henriksson där, och det var turer och rubriker. Ja, det var turer. Vi var ju här. Det var kul. Och sen skete det sig. Men jag hoppas ändå att du kan njuta lite. Det är tre stora grejer i livet. Ja, det är tre stora, verkligen. Ska jag säga vad jag tyckte då? Jag säger det. Nej.